Nysa. Ska man inte ha något annat? Är det sant? Ska jag inte ha något annat? Ja, det är sant. Tar du fram skålen nu? Fram med skålen? Ja. Men här är skålen. Här är skålen. Här är skålen. Ja. Du kan inte peppra på kakan, då blir det ju pepparkaka. Här har vi receptet. Men det är ju för lätt. Ja, det där är ju för lätt. Förlåt mig. Är det smör du har? Bra. Ja, mycket bra. Åh! Sen ska vi tillbereda 2 mskål kakao. Fan vad det ringer. Här inne i mitt huvud, jag kan inte koncentrera mig på mitt arbete. För det ringer så. Det är ju choklad vid fel tillfälle. Nu ska du skinn. Nej, ja, ska du koka. Kan bli gott. Nej. Shoot.